Vem betalar premien till din avtalspension när du är föräldraledig? Den här filmen berättar i korthet hur du anmäler till AFA Försäkring att du är föräldraledig och vilken ersättning du kan få. Katarina är en tjej i 35-årsåldern med sambo och ett barn. Hon jobbar heltid som hårfrisörska, men för tillfället är hon föräldraledig med lille Melvin 6 månader. Det var svårt att föreställa sig hur härligt det faktiskt skulle bli innan man fick barn. Men det är ju helt fantastiskt. Och det här med att kunna vara föräldraledig så pass länge, det känns verkligen värdefullt. Jag och min sambo, vi ska nog försöka vara hemma så länge vi kan. En nackdel med att vara föräldraledig är att Katarinas ekonomi försämras. Förutom att det märks i plånboken varje månad påverkas hennes kommande pension. Katarina fick genom en kompis höra att AFA Försäkring kunde hjälpa till. Det var på en tjejmiddag när jag äntligen vågade lämna hemmet för en kväll. Så vi började prata om det här med pengar och föräldraledighet. Min kompis Lotta berättade om AFA Försäkring. En försäkring som hon har via sitt arbete. Tydligen så betalar de in pengar så att hennes pension inte blir försämrad under hennes föräldraledighet. Katarina gick in på AFA Försäkrings webbplats och fyllde i en anmälningsblankett för premiebefrielse vid föräldraledighet. Blanketten skrevs under av henne och arbetsgivaren och skickades till försäkringsbolaget. Ja, här har vi nu Katarinas anmälningsblankett. Det visar sig att hon har varit föräldraledig med föräldrapenning i 179 dagar. Eftersom Katarina är privatanställd arbetare så omfattas hon av den här försäkringen. Och vi kommer nu att betala premien till hennes avtalspension retroaktivt. Det här innebär att när Katarina går i pension så har hon inte förlorat något på att vara föräldraledig. Premien är 3,5% av hennes sjukpenninggrundande inkomst och hon kan få ersättning i max 390 dagar. Jag informerade även Katarina att det går bra att dela dagarna mellan föräldrarna förutsatt att Melvins pappa också är försäkrad. Eftersom den här försäkringen börjar gälla 1 januari 2000 så går det bra att anmäla i efterhand. Jag tycker att den här försäkringen är kanonbra. Man har ju inte direkt en blomstrande ekonomi som småbarnsförälder. Så att slippa tänka på förlorad pension känns jättebra. För att omfattas av försäkringen ska du vara privatanställd arbetare. Du kan få ersättning i max 390 dagar. Och förutsatt att båda föräldrarna omfattas av försäkringen går det bra att dela på dagarna. Försäkringen gäller retroaktivt från och med den 1 januari 2000.